Tony och Christy är paret vars kärleksresa har engagerat publiken i samtliga säsonger av programmet Älskar, älskar inte. Den återkommande frågan kring paret har varit deras gemensamma barn, Melissa. Tonys styvmamma och publikfavoriten Annika har i serien varit ärlig och öppen med sin misstänksamhet kring vem som faktiskt är Melissas biologiska pappa. Trots en rad olika huvudkaraktärer så är det en av seriens biroller som blivit tittarnas storfavorit. Och det är just Tonys styvmamma Annika. Hur ser ditt liv ut utanför serien? Ja, det är väldigt trist just nu för tanke på årstiden. Men det blir väl bättre nu när kolonin och allting ska komma igång. Så det kommer bli kanon. Vi har ju mer vår än Stockholm. ni har rena snöstormen där uppe. Nej, men det kommer bli jättebra ändå. Men det är lite tråkigt just nu, men det ordnar sig. Jag gick i pension, så jag mötte mörkret. Det var som alla menar på, det hade varit bättre att gå på våren och så mött ljuset istället. Och det kan ni hålla med på. För det är bland annat lite skillnad. Och sen var det en kompis som sa till mig, ah, du har ett sådant här problem ett helt år nu. Vad du ska hitta på. Först var jag 26 år som konditor och sen startade jag igång en städfirma, så det hade jag resten av tiden. Man får ju se dig väldigt mycket i serien, men man får ju inte se Tonys pappa lika mycket. Nej. Vad beror det på? Ja, det vet jag faktiskt inte. Det enda de sa att han brukar ibland svara så konstigt. Och då vet de liksom inte om de ska tackla han där i det här svepet. Jag vet inte, jag har bara hört så här och... Jag kan väl delvis köpa det. Ja, det kan jag kanske. Men ja, jag vet inte. Hur träffade du Tonys pappa? Det tror jag många är nyfikna på. Vi träffades på Amiralen för 20 år sedan. Till musiken av Lasse Stefans. Gjorde vi. Och sen så, efter det så blev vi ihop. Vad är dina bästa relationsråd? Oj, det vet jag faktiskt inte. Jo, det enda jag säger är att man ska vara ärlig till varandra. Absolut. Och man ska inte springa och ljuga, för då vinner man ingenting på. För sanningen kommer i kappen förr eller senare. Man ska vara reda om varandra. Den färgstarka Annika har minst sagt blivit populär ute i stugorna. För några år sedan kunde tittarna rösta fram henne till att bli nominerad i Kristallen. Och hon blir till och med igenkänd när hon går på stan. Brukar folk komma fram till dig när du är ute på stan? Absolut, absolut. Det är helt enormt. Alltså, bara när vi var i Stockholm så var det en som kom och bara slängde sig runt halsen på mig. Jag bara styrde precis som, vad är det frågan om? Åh, min älskade Annika, min älskade Annika, jag älskar dig så. Jag bara virrade på huvudet, vad fan, är det inte normala? Men det är kul, samtidigt som det kan vara lite jobbigt mellan varven. Alltså det var värre i början än vad det var nu. Nu har man liksom mer vant sig vid det. I början var det ju rent hemskt ju. Nu tänker man, fan vad pinigt, alla kommer fram till egentligen. Men nu är man liksom så, när man är som jag säger, man har kommit in i den här trallen nu, så då bryr man sig inte så mycket. Man tycker bara det är roligt om så här någonting. Vad brukar folk säga när de kommer fram till dig då? Ja, de tycker om mig, de älskar mig, de tycker att jag är... grym för att jag är så himla ärlig. Och ja, det är så många olika saker. Jag kommer inte ihåg allting. Vad var det han den senaste gubben sa till mig? Kommer det hända någonting mer? Eller har hon kommit hit? Eller något sånt där bara. Det är ofta sådana här frågor de vill ha svar på. Och jag kommer se henne fortsätta. För det är väldigt långt uppehåll här nu. Hade du varit sugen på ett eget program? Ja, varför inte? Det hade varit kul. Det tyckte jag var kul. Jo, det hade jag gillat. Tror jag hade gillat. Har du fått... För det var som jag sa från början. När Tony ringde och sa det här till mig. Så tänkte jag, ja, jag ska göra det en gång på hans skull. Men när hela det här var färdigt. Så var det enda jag sa till killen. Vände mig till killen och sa. Fy fan, jag har aldrig haft så roligt hela mitt liv. Så det var faktiskt roligare än vad de trodde. Så därför sa jag, ja, hade man fått en sån här. Om man kommit fråga om man ville göra ett eget program. Ja, det hade jag ställt upp. Upplever du att det finns några som ställer sig också kritiska till hur ärlig du är i programmet? Ja, men det är väl klart. Det är inte alla som pärlar med när man är så rakt fram som man säger precis vad man tycker och vad man tänker. Och jag köper det.
Men jag menar, tar du inte kontakt med mig eller någonting sånt där så slipper du höra mig. Och där finns en knapp på tvn, tryck på den. I den senaste säsongen av Älskar, älskar inte flög Annika tillsammans med Tony till Filippinerna för att hälsa på Christy och lilla Melissa. Och resan var känsloladdad för Annika på många olika sätt. Vilket har varit den mest minnesvärda stunden för dig under den tiden? Minnesvärda stunden tror jag när vi var nere i Filippinerna. Och fick se det här rent ut så att eländet, för det var elände där nere. Det var en misär som inte var, alltså det var så himla inte klokt. Men det är nog någonting jag kommer att bära med mig i hela mitt liv. Det som jag brukar säga, jag har en erfarenhet rikare. Det är nog den säsongen som var mest. Och tog mig mest också. Jag fick kristallsjukan där nere. Och det var som en världens snurra i 200. Jag var som jag hade druckit ett helrör per dag ungefär och inte kunde gå på mina ben. Det var något fruktansvärt. Fruktansvärt. Förr har jag tänkt när man läser om sånt här och hör folk som snackar om det. Tänker mig så jävla farligt är det inte. Men det var faktiskt fruktansvärt alltså. Och inte nog med det, jag har haft 5 anfall. Allt som allt. Så det jag önskar inte folk det. Nej, definitivt inte. Finns det någonting under de här 3 säsongerna då som har sänds som har blivit bortklippt? Jag kan säga så här att när folk ser mig och jag ser mig själv på tvn. Så tänker jag för mig själv. Det var konstigt rent. Vi har haft så mycket med skratt och sådana här roliga grejer och sånt där. Men inget av det har kommit med. Utan det är bara sådana här där jag sitter och skäller och gormar och gaular och tycker jag. Och är så jävla negativ. Så jag förstår liksom inte, kan man ta lite glädje i det hela också? Jag menar det är inte bara elände det jag håller på att snacka med honom hela tiden. Så enkelt är det. Jag menar det finns ju så mycket som händer runt omkring oss på övrigt. Jag menar, vi kan ha ett vanligt samtal och sitta och skratta och ha hur roligt som helst. Men det de klipper fram eller sätter fram på det, det är bara tragedi. Jag ska inte säga tragedi för det inte. Men det är bara tråkigt att höra. Alltså så, ett jävla tjatande och ja, nej. Och så hör man då bara hur Annika går på för fullt. Jag bara tycker liksom att hallå, ta in någonting annat också. Men som Tony och jag, vi kan snacka och stort sett om allting. Men det kommer ju inte fram här ju, med tanke på att de säger liksom vad vi ska säga eller vad vi ska gå in för på ämne. Och det som jag säger, det är bara tjat och knat och tråkigheter tycker jag. Hur ser din och Tonys relation ut just nu? Pass. Okej. Okay. Mm. Hur Annika och Tonys relation ser ut i dagsläget väljer Annika att inte svara på. Men det rör upp en hel del känslor hos henne. Ja. Det som min bror, äldste bror brukar säga. Ska ni ändra på Annika kan ni leva till en skådespelare. Mm. För då är det inte min syster längre. Hon är så. Och du visar ju som sagt mycket känslor i programmet. När har det varit som tuffast för dig? Det var nu när vi var nere i Filippinerna. När jag såg hur de bodde. Alltså detta fruktansvärda misär och elände de bodde i. Det var inte bara de, för det var oerhört mycket där nere just där vi var. Det var nog det tuffaste jag har varit med om i hela mitt liv. Ja, det var som att få en kulturchock som inte verkligen duger. För jag har aldrig skakat i mitt liv som jag gjorde bara jag gick ner den här lilla gången. Så det var något fruktansvärt att säga. Så. När känner du att du har blivit som mest arg i programmet då? Ja, det hände också nere i Filippinerna, men det spelades inte in. Okej. Okay. Kan du berätta någonting om vad det rörde sig om? Nej. Säsong 4 av Älskar, älskar inte har redan spelats in men ännu inte sänds. Annika väljer att inte berätta exakt vad det rör sig om, men det ska ha hänt en hel del under inspelningen av den kommande säsongen. Men ni har spelat in säsong 4 ju. Vad kan vi förvänta oss av den säsongen?
Mycket. Mm. Jag kan bara säga så, så säger inte jag med. Så har jag ingenting sagt. Känner du att det finns någonting som du hade kunnat göra annorlunda under den här tiden med serien? Nej, faktiskt inte. Faktiskt inte. Jag tyckte att det har varit för roligt att göra det här för att jag ska kunna ångra någonting. Nej, jag tror inte jag hade ångrat någonting för detta jag gjort. Har du någon gång funderat på att hoppa av och sluta vara med? Ja, senast. Nu är säsong 3 här, eller? Nej, sen det har hänt en del grejer, ja. Okej, nu när ni har spelat in säsong 4 alltså? Ja. Okej, vill du berätta vad det rör sig om? Nej. Vad har varit mest lärorikt i hela den här resan för dig? Det mest lärorika, så som folk säger hur jag är, så har jag aldrig uppfattat mig själv. Så det har faktiskt varit lärorikt för mig att liksom, det här så jag är sund, det har jag aldrig tänkt på. Och jag vet många som säger till mig, vad fan vad du är ärlig, men du är dig själv, säger de. Men jag känner inte mig som att jag är mig själv, men nej, jag är nog en sån person, jag vet inte. Det är bara det att nu uppfattar jag det mer, för nu ser jag det på TV och allting sånt här. Så det kan vara därför jag uppfattar det bättre nu.